Så här kommer du in i vår lärplattform It's Learning. Gå till webbsidan viadidakt.se. Klicka på e-tjänster högst upp på sidan. Tryck på knappen Elev. Fyll i ditt användarnamn och lösenord till ditt skolkonto. Klicka på länken till It's Learning. Nu är du inloggad. It's Learning kan se lite olika ut beroende på om du använder en dator, en mobil eller en surfplatta. Klicka på texten Kurser för att se de kurser du läser och välj en kurs. Under översikt hittar du information från din lärare. För att skicka ett meddelande till din lärare trycker du på symbolen med en pratbubbla. Tryck på den gröna knappen Nytt. Skriv namnet på din lärare och klicka på namnet. Skriv ditt meddelande och när du är klar så trycker du på den gröna knappen Skicka. Under Planeringar hittar du ditt kursmaterial. Det kan vara filmer, inlämningsuppgifter eller lektioner. För att se en översikt över kursens olika delar väljer du Planeringsområde. Här kan du klicka på de olika kursdelarna för mer information.